Där finns det ju läge att spela och det gör han också. Får han tillbaka bollen någon? Det får han inte, men skottet kommer! Och vi har 1-0 för Dalkurd. Ja, det är bra gjort av båda Vad och Montiel. Det är de två som hittills har varit, inte just den här matchen, i den här säsongen, varit de framstående individualisterna offensivt sett. Diego Montiel, 1-0 för Dalkurd. Efter 56 minuter knappt. Ja, där fick han visa vad han kan. Jättebra gjort av Vad in i mellanytan. Riktigt bra gjort av Montiel också. Sen kanske då här, försvarsspelet från Blomqvist. Jag förstår att han vänder ansiktet till sådär, men han släpper en boll mellan benen som han gör här. Det är helt omöjligt för målvakten i Trelleborg, eller Persson, målet i Trelleborg. I ett sånt läge som försvarsspelare måste man hålla ihop kroppen. Bra gjort som sagt av både Montiel och Vad. Och då leder